Helvetes kuk. Fan, kan man ha på det här negerberg eller? Jag har verkligen springa runt. Fan, nej, nej, jag... Nej, jag ska göra de nordväst. Jag oj, det är två watermages på berget. Det är en dreadwarrior i ryggen på mig. Melee med mig är dreadwarrior, men jag fortsätter springa mot båten. Kan de andra attackera nu eller vad håller de på med? Ja, vi kommer upp nu. Vi rider upp för berget och tar dem där uppe. Där. Jag ligger på prima just nu. Kan jag få hjälp av våran grupp eller? Är du på berget? Nej, jag är nere för. Ja, ja, där, en prima. Ja, då kommer den där var du uppe i packen. Ska de döda på berget? Jankar han. Hur många är ni då? Vilka är det? Vi är typ 8, tror jag. Behöver vi hjälp nedanför? Fortfarande jättemycket folk uppe också, vi kan inte släppa squishies här uppe. Ja, jag får vara någon trea dem här, jag vet inte mer. Skräm det. Två döda. Två döda. Automage det här också. Jag har gameplay. De har slutat skjuta nu. Fyra pers här nu som ligger. Mm, eller tre pers ligger och en ligger snart. Kan någon ge mig en invite om någon hinder? Jag har skrivit i Clan ja. Och Alliance. Har du dödat den här dödvården här? Han vill dra västerut. Kan jag ens göra om jag honom bara? Västerut. Man ser jätterädd. Ja, jag släpper han en pensel nu. Är någon på honom? Är det han som... Helt zappad den. Ja, men då tar ni han va? Nej, jag är inte. Okej, jag springer dit alltså. Jag är långt bort bara. Ja, du är inte så långt bort. Jag tar gangs här. Nu jagar den ner den söderut också. Han är där. De har många mig till, tre. Jag har lämnat i dem. En mig nere i bak. En spet nere. Din block där bakom. Jag kör gank på honom. Behöver hjälp med mig, lik. Så den är prima. Jag kan inte miss. Prima dem, jag kan inte. Ja, jag kan inte en annan prima också. Då har den varit Erik. Nej, helvete. En... Jag behöver göra ordning. En skärm, en pil. Tänk mig. Ska jag inte höger om mig? Skit ur. Vilka skärm? Jag kör efter han som flyger. Ja. Han dör. Klart eller? Trots. Vad verkar så? Låt ha recordat.